Hej, välkommen till den här videon. Säg hej. Hej. Idag ska vi köra yoga challenge. Ja! Händer i taget! Och idag är jag återigen här med min lilla syster. Rut. Men om ni vill får ni jättegärna gilla och prenumerera. Så let's go! Nu! Så let's go! Okej, vi har bilderna här i mobilen, så kommer vi välja varannan pose helt enkelt. Så jag börjar välja. För att jag är bäst och störst och äldst och bäst. Vad händer med gästerna först? Det skiter jag i. Okej, det här blir den första. Okej. Vilken var det du var, sa du? Nere. Okej. Vi kör i samma lag liksom. Vi är ju bara två. Vara olika lag. Nej, jag vet inte. Hur ska jag komma upp sådär? Om du kommer ramla på mig, då kommer mina tummar så åka in såhär genom din hals typ. Ah! Oj, det här var typ röda märken på halsen. Vänta, vänta, så. Vänta, ah. Vänta, nej. Du måste ta så här. Så. Aj, mina tår gick typ av. Om du börjar med att ställa dig på mina fötter och sen så bara sätter du dig ner. Och du kör någon framåtvolt över ner från mina fötter. Men ja. Jag börjar med mina. Jag mår inte. Vad? Jag kommer ta på mig. Men va? Men jag har för korta armar. Nej, du har typ för långa ben. Eller så har du för lång överkropp. Vänta, du kan inte. Det här benet. Hur ska jag få tag på det, tänkte du? Så här. Ah! Du får ju hålla upp ett. Ah! Vad gör du nu? Vad gör du? Och jag kommer typ kväva dig, jag är jätterädd att jag ska kväva dig. Nej, det går fram, det går fram. Vänta, så. Vänta. Mer bak. Vänta, har du. Nu är vi klara. Ja, det tror jag. Den gick bra. Nu ska vi ha jag kollar inte. Den här. Man måste ju sitta och le och se som att man ska kissa också. Vilken vill du vara? Jag vill vara Irish. Jo, jag vill bli jättesvårig. Jo, det är blöt alltså. Nej, inte fritpix. Jag kommer helt brun i rumpan. Mm, men det gör jag inte. Det kommer bara se som att man bara ser på det. Okej. Okay. Vad ska du ha den här? Vänta, chilla. Jag ska sitta med mina händer så här. Hur ska du komma upp i balans liksom? Ah! Du kan ju inte bara köra. Vi måste jag tänkte, YOLO. Om jag sitter ner så här. Du kan inte ta. Ja, och sen bara lyfter jag upp balansen. Det hade jag också tänkt. Ja, jag sätter mina fötter på mina händer. Det var. Liksom. Är jag brun kroppen? Nej. Sätt mina fötter här. Ja, det var smart. Hur kunde du inte fatta det förut? Jag tänkte att jag skulle ha dina fötter på mina. Men va? Jag är jättenervös. Ja, det här kommer gå. Nej! Jag gav leendet också. Så vi var ju typ bra här. Jag vet. Det var ju typ bättre än Erika. Jag vet. Vi tar. Oj. Okay, vilken ja. Vill du vara? Jag tror det är bäst att göra en blå. Det ser ut som hon ska så här crawla iväg när som helst. Ja. Okej, okay, ja. Så du måste sparka upp. På händer och sen ta tag i dina ben bara. Ja. Den här är ju rätt. Sparka upp så här så vänder jag på mig sen. Din rumpa ska vara liksom över min. Över min. Okej, okay, ja. Nej, nej. Killa. Nej. Jag måste vända mig om först. Hallå, spänn dig. Jag får mitt ansikte. Det är jättekonstigt. Är det okej? Nej. Du får göra det fortare, för annars kommer jag liksom dö. Du bara typ, gjorde så, då kan jag inte vända mig om. Du måste typ nysa nu. Jag tror att du kommer nysa blod, för att blodet kom i ditt ansikte. YOLO! Men spänn dig nu. Jag gjorde det. Spänn rumpa. Jag är jättespänd. Okej, jag skyndar mig. Okej, det här blir bra. Så! Här. Ja! Vänta, sträck ut den där med. Oh my god! Det klarar jag nu. Vänta.
Det är ansträngt och skratt när det kommer. Allt i mitt ansikte bara ändrade form. Mitt ansikte känns jättekonstigt. Vill du gå in och ta en paus? Det är bra, för jag hade inte jag tillåtit. Okej, den här tror jag vi kan klara. Den. Ja. Jag är hon. Okej, du ska kolla uppåt och jag ska kolla på mitt privata. Ja. Okej. Sparkar mig inte i magen och ramlar. Men det är det jag kom. Men lös alltså. Vänta, okej. Stå kvar så. Stå kvar så. Åh, oh, jävlar. Så här. Men vad fan. Jag kan sparka upp. Det är ingen fara. Okej. Den typ av händer så tar jag din fot och vägleder. Nej, för du kan ju inte det. Jo. Men jag kan pricka min mage. Nej, alltså du kommer typ stålhugga mig. Här. Okej. Men vad gör du? Om jag typ blåser lite så här på dig så bara... Men du kan ju så på händer så där utan mig. Ställ dig och sen så går jag upp. Jag litar inte på dig. Jo då. Okej, är du med? Nej. Det går bra ju. Nu klarar vi det. Ja, nu ser jag. Okej, den här. Vem är du då? Jag vill vara den där tjejen. Och du måste luta dig jättemycket bak. Så jag gjorde den här för Fredrika och det gick inte så bra. Ingen kommentar. Nej. Oj, men du har för långa ben. Mm. Ja, det här kan gå. Nej. Luta dig ner bak. Jag kan inte. Luta dig ner bak. Jag kommer för i helvete. Vänta. Nej, du kommer inte ramla för att jag är ju här. Nej, men jag kommer att tappa ditt ben. Men jag är ju så jag kommer ju vara med. Men jag kommer tappa. Jag håller så här. Men varför håller du inte bara med händerna? För jag kommer tappa dig då. Vi testar att jag är där. Okej. Okay. Jag kan är. Självkompetent skit. Det var så myror överallt. En myra med lila kort. Okej. Förklara det lite. Ja, förklara. Och sen så flyger man som någon himla helikopter typ iväg. Ja. Ska vi säga att vi klarar det här eller? Ja. Jag tror inte det kan bli det. Nej, jag tror de filmade och sen tog en bild. Jag den där. Men... den är nog olika. Det kan inte vara. Jag vill vara överst. Vänta, så vi ska vara så här. Typ så här. Det cyklas jättemycket. Varför har jag inte ens gjort det då? Det cyklas jättemycket. Men jag håller... kan du vara så kittlig? Alltså va? Är du skicklig på halsen? Det är här! Så rätt är då skicklig på halsen? Liksom, vem är en skicklig där? Men du får typ hålla så. Nu kommer du typ... Vänta, bara... jag måste ta mina fötter och höja upp dig. Ja. Jo, men du måste bara vara lite mer spänd och inte gå ner i split. Du tror. Men jag står på dina ben när du ligger i split. Nej, det kommer inte gå. Då blir vi biter. Nej, men det går. Kom igen. Inte djupt så lätt. Okej. Du kommer ramla om. Nej, det här går jättebra. Ett sista försök. Okej. Men jag tror faktiskt att du kan klara det här. Ja, men det är du som tappar balansen och du där. Nej, det är du som är så här wiggly. Nej, jag är jättestrong. Strong independent woman. Wiggly woman. Ja. Oh my god. Dina ben, egna ben. Alltså ni ska veta så här, ögonkontakten man har i de här poserna. Alltså man vet inte vad man ska göra. Man är typ så här, livrädd fast ändå glad att man typ klarar det, men ja. Ändå livrädd. Okej, okay, nu får du välja. Men vi klarar det. Ja, det tycker jag med. Men inte så här. Jag tycker att vi klarar det. Den här ser rolig ut. Okej, okay, ja. Vilken vill du vara? Där nere. Alltså hur ska jag få fast i mina fötter? Du får typ sparka upp på mig. Ja, du ska ha dina händer på mina ben. Jag är typ skicklig där också. Jag är inte skicklig någonstans. Flex. Du måste hålla upp armen. Okej. Okay. Är du med? Okej, okay, ja. Är du stabil här eller? Nej. Jag kommer bryta handleden.
Nej. Men du träffar mig i huvudet. Du skär av blodcirkulationen från mina fötter. Men oj, förlåt. 1, 2, 3. Håll ut, ta avstånd. Ja. Nej, min rumpa är det. Nej, jag tänkte att... Den klarar vi ju. Ja. Alltså det här är något förhållansvärt. Eller? Ja, det kan väl du vara? Jag vill vara där uppe. Du ska ha fötterna vid min nacke typ. Så, nu har jag uppe mina. Du har... Du får ju vara lite rund i kroppen. Ja, men jag försöker. Du måste typ upp med rumpan. Ja, men du måste böja fram så. Ja. Nu. Upp med höften på hela musik. Ska vi försöka lägga en till? Nu byter vi plats. Redan. Ja, du var jättedålig. Jag lovar att jag kommer klara nu när jag är här. Vad ska jag göra? Du ska jag byta med. Aldrig nå. Nej, det var så här du gjorde mot mig. Vänta, killa mina fötter. Håll dem raka upp, fast låt mig böja mig rak först. Ja. Självmant. Nu måste du sträcka dig upp och ta med mig. Men! Men vad gör du? Du kan inte dra med dig bakåt. Vi vill göra en cirkel. Ja, men jag ska leta mig framåt. Det är så cirkel jag ska bli. Ja, men du ska gjorde ju aldrig det. Nej, men jag behövde samla mig. Just det, du chillar och jag. Ja. Och mina ben har typ börjat skaka. Oj, de skakar på riktigt. De skakar med flit. Nej. Men vad händer? Jag kan inte sitta med dem upp för alltid. De får ju såhär blodstillestånd. Alltså om du inte överlever den här videon, då ser jag det som att vi klarar det. Okej. Nu. Vänta, jag kan inte! Jag tror vi klarade det en liten stund. Jag tror att det också alltid känns bättre än vad det ser ut. Ja, det tror jag. Jag tycker den. Tack för att du var på. Nej, för du kommer bara smutsa ner mig. För mina strumpor är torra. Dina är blöta och bruna. Okej. Du måste blunda. Gör om det? Ja. Vad vi skulle göra annars det här? Nej, jag vet inte. Stå på min rumpa med andra foten. Ja, men jag tänkte det. Klarar du det? Ja. Ska vi köra den här? Okej. Jag tror att du vill vara där uppe. Så du får vara där uppe. Okej. Ja, för jag vill vara där nere. Det var. Typ så här. Nej, för jag måste ha mina ben här. Ja, men sätt dem där. Men jag kommer inte igenom. Nej, vänta. Vadå? Du får vara typ här. Vänta. Då ska jag ha mina händer sen. Nej. Jag kan inte få katapulta iväg mig. Oh, jag ska bara sitta och be typ. Just, båda ska be. Båda ska be. Man ber till Ganesha innan prov. Okej. Jag kommer inte kunna få upp dig så här. Jo. Vänta. Fin utsikt man har. Vänta. Jag kan inte ha dem så. Jo. Men du måste bara gå längre bak. Men du sa ju just fram. Nej, jag menar bak. Men vad är bak? Hit. Ja. Alltså. Okej, är du med? Ja. Ah! Men du måste ha spända igen. Men jag försöker. Jag står så sån himla. Jag vet inte vad. Men vad gör du? Du måste ju ha en tanke först och sen. Tänk efter före. Tänk innan du agerar. Mm, vänta, jag måste bara vila mina ben. Ska jag vara nere lite bättre? Nej! Men killa gilla. Där. Oj, vänta. Okej. Okej, så. Nu så. Men vi ska ju bya. Gå in mot mig. Men längre. Med rumpan. Och jag tänker att den har landat ner.
det kan jag är nere, för jag tror att vi kan klara det då. För att jag är mycket bättre. Nej. Ja! Klart du skulle vara med! Ska du vara med och göra pauser? Nu har vi en liten gästartist här. Vi har med Flora. Så nu ska vi börja göra yogapauser för tre. Okej, då kör vi. Det här blir som pappi-yoga. Ja. Pappi-yoga för att du. Skulle du vara där? Ja, du står där. Ja, klart du skulle stå där och vara med. Men här är din plats. Och jag bara... Så. Så ja. Ja, så här. Men hur ska jag kunna be då? Vänta. Nu ber jag. Men du måste fortsätta be. Men jag tar för balansen. Okej, vi kör igen då. Aj! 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 Nej! B. Och nu ber jag. Oh my god! Oh my god! Corwin! Hej! Ja! Duktig tjej! Ja! Ja! Nu kommer slutpausen! Woho! Woho! Här då. Vilken vill du vara? Jag har faktiskt varit tjejen. Båda var tjejer? Ja, men den där tjejen. Men den tjejen vill jag vara. Sten, sax, påse. Okej. Okay. Till tre. Okay. Den här foten på din hand. Jo, nej. Jo, lite den här lilla foten på mig. Ja, men jag skojar. Nej, den är ju mellan händerna. Är du blind? Ja, jag såg på riktigt inte det. Och jag ska typ stå så här. Ja. Okej. Okay. Och den handen där. Och den handen där. Står du lika gullig som hon också? Jag tror det. Kolla in i kameran och så gullig ut så tar vi samtidigt. Ska vi sammanfatta våra tankar och tycker och smaker? Jag tänkte att vi pratar om allt nu. Det här är en säker plats. Hur går det med matproblemen? Min sammanfattning av det här är att jag tycker att det gick förvånansvärt bra. Alltså jag hade inte så här höga förhoppningar. Vad säger du? Jag är glad att vi båda är vid liv. Livet är en fin gåva. Livet är en jobbig period. Men det var i alla fall allt för den här videon. Kommentera om ni vill att vi ska göra en ny. Kommentera om ni vill att vi ska göra en ny med mycket så... Med mycket... riktigt. Med mycket svårare poser och sånt. För att det här var ju typ så här lite för lätt för oss, för vi var ju så bra. Ja. We stand two confident queens. Three. Hej! Det var alla poser vi hade tänkt göra i den här videon. Hoppas att ni tyckte om den. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Och ni vill få ni jättegärna gilla och prenumerera så syns vi i nästa video. Och kommentera om ni vill att hon ska vara med i någon mer video. Eller om ni vill att hon ska ta över hela kanalen. Ja. Så hejdå!